Oskar Wahlberg heter jag, 24 år, från Karlstad från början. Och nu gör jag min tredje säsong som receiver här i Marvels. Ja, det är jättehärligt att komma in i stan i Göteborg och hoppas på en lika bra publik som vi hade i höstas, så kommer det bli magiskt. Alltså den känns jättebra måste jag säga. Ja, som sagt, bara två träningar med skydd, så nu är det bara att ja, kunna lägga på grejer och göra det ännu bättre och jobba på tajmingen och kemin. Ja, det var ju en stor ära att få representera sitt land såklart. En lärorik upplevelse och väldigt kul att få stå på Valhalla inför en sån fantastisk publik och ja, representera Sverige.